Hjärtligt välkomna allihopa till dagens webbinar, att jobba med data och analyser, lön 2022. Vi ska under den här halvtimmen prata lite om vad det är som händer på lön inom data- och analysområdet. Och jag hoppas att det kommer bli ett spännande webbinar. Innan vi kör igång då så tänkte jag bara prata lite som hastigast om mig själv. Jag heter Joel Köhl och har jobbat med lön i himlens massa år i massa olika roller. Allt inom outsourcing till projektledning och consulting och så vidare. Och mitt mål är att utnyttja den kunskap och den erfarenhet jag har inom branschen helt enkelt för att vi ska kunna ta de här stora kliven tillsammans. Många hävdar att branschen ligger en 10 år efter löne, efter syskonbranscher som HR-ekonomi. I vissa hänseenden är det faktiskt så och i vissa hänseenden är det inte så. Oavsett vad så tror jag att vi tillsammans kan göra väldigt, väldigt mycket för att ta stora kliv både för oss själva och för vår yrkesroll. Om vi tittar lite på vad det är vi har på agendan idag så ska jag prata lite om var vi står just nu 2022. Det är alltid bra att ta ett litet tillbakafokus på var vi är någonstans här och nu, var vi befinner oss, under vilka omständigheter vi jobbar och så vidare. Och sen skulle jag vilja belysa lite expertrollen. Att vi faktiskt ska ta tillvara på den på ett bra sätt. Vi sitter på extremt mycket kunskap inom lön och det kan vi dra väldigt mycket nytta av på olika sätt. Sen förstås till dagens huvudämne, jobba med analyser. Jag ska gå igenom lite kring den information och den data vi sitter på i våra system. Men jag ska också ta med lite egna nyckeltal som jag gärna tittar på när jag... mina favoritnyckeltal helt enkelt som jag tycker att det här skulle vi kunna börja implementera och titta på löneavdelningen. Lite kort om software innan vi drar igång. Vi är ju ett bolag som utvecklar en affärsplattform inom ett brett antal branscher med bland annat då tid och lön som en av våra huvudområden. Och mycket av den kunskap som vi får när vi utvecklar den här plattformen är ju en del av den kunskap som jag skickar vidare till er i nästa led. Som leverantör till eller som kund till SoftOne så tittar vi väldigt mycket på partnerskapet, hur vi långsiktigt kan jobba med kundrelationer. Och hur vi kan hjälpa er som kunder att växa på olika sätt utifrån var ni befinner er helt enkelt. Och vi vill göra det på ett väldigt personligt och transparent och proaktivt sätt. Så partnerskapet är väldigt viktigt för oss på SoftOne. Lön då. Den här bilden har jag visat några gånger tidigare. Det är en väldigt, väldigt spännande tidsålder som vi står inför här inom lön. Och det finns väldigt mycket stora möjligheter för oss om vi agerar tidigt. Och om vi tittar på lite som händer, det händer många saker inom många olika områden. Och den här kartan speglar en del av de områdena. Och just idag så är det ju inom data och analys vi ska titta på. Men håll gärna utkik för andra webbinar för då kommer jag att ta upp andra delar av såna här saker. Och tittar vi på lön, tittar vi på löneadministrationsrollen så ser vi, ni ser ett litet rött kryss där till vänster. Traditionellt så har vi varit en avdelning som har präglats av väldigt mycket administration. Tillsammans med ekonomi och HR och massa olika saker. Den här administrationen, även om det förstås är under en längre period, så kommer den gradvis att minska. Den minskar därför att vi både blir bättre på att automatisera processer.
Vi får in robotar och chattbottar och så vidare som hjälper oss att utföra delar av vårt arbete. Vi blir bättre på att integrera system med varandra. När system pratar med varandra bättre så sparar vi tid på vår sida. Och vi har också möjlighet att flytta ut en del av våra tjänster eller system ut direkt till chefer och medarbetare. Och när de utför saker själva, då behöver inte vi utföra dem åt oss. Så vi har en liten treenighet här i integration, automation och engagemang som gör att arbetet gradvis förändras och sättet som vi utförandet av arbetet. Om vi då ställer oss frågan, vad gör vi istället? Då finns det väldigt massa olika saker. Och det ena är ju då dataanalys som vi ska prata om mer idag. Och det andra är den här medarbetarupplevelsen, hur man jobbar med upplevelsebaserad service och hur löneavdelningen tar de här extra stegen ut i organisationen och ökar sin närvaro och bidrar med sin kunskap på många olika sätt. Så det finns många, många spännande områden och rekommenderar jag verkligen att hålla utkik efter mer webbinar på den här agendan till framåt hösten. Men idag ska vi fokusera på data och analys. Och om vi tittar då specifikt var vi står i lönebranschen just nu. En del som har lyssnat på mig tidigare har sett den här kartan. Jag tycker att den är väldigt bra för den illustrerar precis var vi befinner oss just nu som andel av arbetstid och hur vårt arbete fördelas utifrån de här olika färgerna. Och tittar man på den blåa färgen. Det manuella arbetet, det administrativa arbetet, så ser vi att vi har en ganska snäv trappa. Det var ganska mycket runt 2005 och sen har i takt med att digitaliseringen har skett så har också det blåa arbetet försvunnit, det manuella arbetet. Och till viss del så i takt med att det blåa försvunnit så har det ersatts av vad jag kallar grönt arbete, vilket är det är automatiserat arbete, men det är fortfarande arbete som vi behöver utföra själva på något sätt. Sen kommer de gula och de röda tjänstfärgerna. Och de gula färgen, det är data, tjänster, service, nya roller, allt det här andra som inte uttryckligen innebär att vi jobbar manuellt med lönen. Och sen har vi också det röda intelligenta, det vill säga när vi börjar jobba smart, vi jobbar med data, vi jobbar med informationen och bidrar på ett annat sätt. Och en del intelligenta system dyker upp här. Så de här färgskalorna speglar ungefär var vi befinner oss just nu i generella termer. Och jag gör faktiskt så att jag frågar branschen ganska ofta var de upplever att man befinner sig utifrån sin yrkesroll. Och vi befinner oss, det är inne i 2022, och vi befinner oss precis nu mitt emellan de här två staplarna mellan 2020 och 2025. Så att de här färgerna speglar väldigt väl hur branschen upplever att man jobbar just idag. Så vi har en del blått manuellt arbete kvar. Mycket arbete handlar om att vi kontrollerar och säkerställer kvalitet på olika sätt. Men sen börjar det också smyga sig in mer kvalificerade tjänster i vår yrkesroll. Och det som är särskilt intressant just nu, den här tidsepoken, varför det händer så mycket med lön just nu, är att vi är i precis det här gränslandet mellan det gamla och det nya. Och tar vi bara tag i de möjligheterna som kommer som ett resultat av det, så kommer vi rida på en digital våg och ha väldigt, väldigt mycket att göra under i alla fall en två, kanske tre decennium framöver med att gradvis förändra och jobba och utveckla vår roll. Så vi befinner oss i ett väldigt, väldigt intressant läge just nu. Och som sagt, tar vi bort de här staplarna till vänster och till höger så ser vi att det blåa försvinner,
det röda börjar tangeras och vi får allt mer gult arbete, vilket innebär mer dataservice till organisationen. Om vi då bygger upp den här processen utifrån samma sätt egentligen, det vill säga vi tar de här staplarna och lägger dem på en axel istället, så ser vi att det är ungefär så här vårt arbete ser ut utifrån vilka processer vi utför. Vi har enkla processer, manuella processer, vi har det normala arbetet så att säga, och sen har vi mer och mer avancerade löneprocesser som kommer in. Och dataanalys som vi ska titta på närmare idag, det hör till de här mer avancerade rollerna. Därför att dataanalys är inte nödvändigtvis ett lätt arbetsområde. Det kräver att inte bara att vi lär oss att utföra det faktiska arbetet, utan det kräver att vi förstår och kan reflektera kring den informationen som vi faktiskt sitter på. Och det är faktiskt lättare sagt än gjort att ha all den här informationen och datan i systemen och inte och ja, kunna reflektera kring den. Men arbetssätten och sånt kopplat till den, det kommer förstås. Och det går ju betydligt lättare i takt med att vi ja, börjar förstå vad det är som sker. Och om ni tittar på hur färgskalan ser ut när jag rör så här, så ser ni att den trenden som är att mer och mer av vårt arbete kommer präglas av mer avancerade löneprocesser. Medan det blå arbetet gradvis sjunker tillbaka. Vi har arbetet som innebär att vi kontrollerar mer. Ursäkta. Vi har arbetet som präglas av att vi kontrollerar mer. Är mitt emellan arbete som innebär att vi jobbar med service och uppföljning och så vidare är på väg upp. Börjar också komma in intelligent arbete i det här. Så att hela vår yrkesroll präglas av att avancerat arbete blir ökar på och det enklare arbetet försvinner. Och med det så vill jag ju också då betona vikten av att vår roll, den kommer att förändras och vi ska ta tillvara mer på expertrollen i oss. Det vill säga möjligheten att jobba med information, jobba med kunskap mer än faktiskt vara utförare. Om man tittar på hårdedraget, vad det är som sker med vår roll, så är det det mest fundamentala. Att vi jobbar mer med vårt huvud, våra tankar och vår experten i oss. Snarare än det manuella eller det utförande arbetet. Så vi blir mycket mer en specialistroll som jobbar mycket mer med information och jobbar mycket mer med data. I takt med att administrativa och arbetet som innebär att vi utför saker försvinner. Och experter på att jobba i vår yrkesroll, det är vi ju redan. Vi är experter på utförandet, vi är experter på att köra lönerna, vi är experter på att veta vad vi ska kontrollera, vi är experter på att mata in datan, vi är experter på allt det där. Så den rollen har vi liksom redan besegrat. Det vi ska jobba med nu är informationen i våra system. Jobba med att förstå hur den hänger ihop och framförallt hur vi kan bidra till vår organisation med den här informationen. Det är det absolut största skiftet som vi står inför. Och hela världen, det är inte bara inom lön, hela världen blir mer vad man kallar datadriven. Datadriven innebär att vi jobbar med information på olika sätt. Oavsett om det handlar om e-handel eller produktion eller man bygger bilar eller vad som, så blir världen mer datadriven. Och det är också det som kommer ske med vår bransch.
Och vad kan vi då göra med informationen som vi arbetar med? Jo, vi kan jobba med den på många olika sätt. Och allting är förstås lite beroende på vilken typ av bransch som vi jobbar med. Men vi kan jobba med att öka företagets produktivitet. Vi sitter på anställd information, vi sitter på schemainformation, vi sitter på väldigt mycket information som kan användas för att öka företagets produktivitet. Vi kan hjälpa företaget att bryta ner det här stora, svåra med lön till det enkla så att chefer faktiskt kan förstå mer. Vad innebär lönekostnaderna för mig och hur påverkar jag dem? Chefer vet inte hur lön funkar, men det vet vi, så vi kan hjälpa till med det. Och det tredje förstås, jobba med trender och beteenden. Och det handlar ju om hur beter sig våra anställda? När är vi sjuka? När jobbar vi mycket? Hur mår vi? Allt det här finns här i vad heter det, informationen i våra system. Och att jobba då med trender och beteenden kan vi hjälpa till att bidra till en bättre medarbetarupplevelse. Vi kan hjälpa till att de anställda stannar längre på jobben. Vi kan isolera problemfaktorer kring hur de rör sig och hur de agerar. Därför hur människorna agerar syns faktiskt i våra system också. Är man frånvarande mer betyder det någonting. Är man sjukskriven mer betyder det någonting. Allt det här finns nedgrävt. Men sen också, vi kan jobba med informationen för vår egen skull. Genom att jobba med KPI:er och nyckeltal för att faktiskt förbättra sättet vi jobbar med lönerna. Utvärdera om vår organisation tycker att vi gör ett bra jobb. Utvärdera ifall våra processer fungerar bra. Det är också att jobba datadrivet. Så det kommer jag in till lite mer senare. Och tittar vi på den här bilden så ska jag bara dra lite snabbt om exempel på värden som faktiskt finns i våra system och hur man kan nyttja den. Och det här är lite grovt kategoriserat. Vi har lite löner och grundlöner och bonusar och beredskap, förmåner, semesterskulder, scheman, frånvaro, sjuk, vab och så vidare. Men sen har vi också då en organisationsstruktur med chefer, orter, kostnadsställen och så vidare. Så att vi har en ganska krattad manege för hur vi den information som faktiskt finns här. Och tittar vi på bonusar, visst, vi tittar på utbetalning. Utbetalningen för ett bra jobb. Men vi ser också drivkrafter. Tittar vi på exempel förmåner, friskvård och andra typer av försäkringar så är det glädje. Men vi kan också ha missnöje kopplat till semestrar eller sjuk och så vidare för att folk är frånvarande. Så att utöver att faktiskt ha den här informationen i vårt system så har vi också den människoaspekten utav det här. Drivkrafter, glädje, missnöjen, alla typer av känslor finns speglade i den här informationen. Så det är ett väldigt, väldigt intressant område om man jobbar med lön att faktiskt titta djupare på det här. Och det är ju därför som jag har börjat väcka lite den här frågan nu och det diskuteras ganska mycket allmänt i branschen om hur vi ska jobba med information, hur vi ska jobba med analys, vilken data ska vi ta ut, hur kan vi bidra med den, hur kan vi få ut den till vår verksamhet och hur kan vi nyttja den på olika sätt. Och min erfarenhet som har stött på det här och diskuterat med väldigt mycket personer i branschen, det är att börja smått. Jag skulle nästan vilja säga att börja tänka datadrivet och att börja jobba med informationen är att börja jobba på sin egen avdelning. Och det är lite för att man ska kunna komma in i tankesättet i hur man nyttjar information till andra saker. Så det är mitt största råd är att
börja inte nödvändigtvis med den dataanalys som är kopplad till verksamheten, utan lär er få in det här arbetssättet i sättet vi jobbar. Och då är ett jättebra ett exempel att man jobbar med något som heter KPI:er eller nyckeltal. Och nyckeltal, det är ett sätt att spegla informationen på hur någonting går. På ett enkelt sätt med siffror som vi kan förhålla oss till. Och därför har jag då med mig, den här är min första, ett av mina favorit-KPI:er. Och det här att jobba med kvalitet kopplat till löneutbetalningen, det gör en del löneavdelningar följer upp det, en del följer inte upp det. Oftast har vi ganska god koll på ungefär hur många procent av våra löner som är rätt varje månad. En del följer upp. Varför blev det fel? Varför blev det rätt? Vad är det för saker som påverkar kvaliteten? Men är det faktiskt ofta så att majoriteten av alla fel uppdagas inom ganska kort tid eftersom att det ändå berör lön. Så de flesta löneavdelningar ligger någonstans på 99,5% kvalitet i samband med att man betalar ut lönen, vilket är en väldigt hög siffra. Men jag skulle faktiskt vilja ta det där steget en nivå till. För faktum är att vi har hela tiden en viss grad av kvalitet i vårt arbete. Den första månaden när vi startar upp våra löner så har vi en viss nivå av kvalitet. Och sen är det ju vårt arbete, våra processer och vårt arbete som vi lägger in i våra löner som faktiskt får upp den här siffran. Som då gör att vi får ett mer dynamiskt sätt att titta på andel korrekta löner eller kvaliteten i vårt arbete. Och man kan säga väldigt, väldigt mycket bara baserat på hur snävt arbetet ser ut. Om det är mycket god kvalitet från försystemen eller om vi har mycket manuellt jobb som faktiskt gör att vi behöver jobba väldigt mycket med lönerna själva. Så att mäta lönerna kontinuerligt och mäta var man ligger i sina processer kan vara en jättebra start för den som vill börja följa upp. Hur brukar processerna se ut i samband den första månaden? Hur mycket har vi kvar? Om vi tittar på attestdagen, är det en generell lönemånad? Kontroller efter lön och så vidare. Hur ligger vi till? Och så börjar man mäta det och följa upp det mot tidigare månader så att man kan börja förstå. Ligger arbetet bra den här månaden eller ligger vi dåligt till? Det är ett sätt att börja kunna komma in och reflektera kring arbetet som vi faktiskt utför på ett ganska enkelt sätt. Så min största rekommendation till alla er som inte jobbar aktivt med att följa upp ert eget arbete idag. Se om ni kan hitta något sätt att varje månad mäta samma sak. Det här är ett exempel, men bara för att kunna börja följa upp och reflektera kring det här. Så det är första steget. Börja med sig själv, börja med sin egen avdelning. Hur mår våra processer? Hur bra ligger vi till i förhållande till tidigare månader? Det är att tänka datadrivet. Den andra delen förstås, det är upplevd kvalitet. Och det här finns egentligen ingen anledning varför inte vi kan sätta igång med redan, ja, kanske inte imorgon, men efter sommaren. Och det är hur upplever vår organisation vårt arbete? Och det här är ett exempel på tre nivåer som vi kan jobba med för att mäta om vår organisation är nöjda med vårt arbete. Hur nöjda är verksamheten med sin löneavdelning? Då har vi tre kategorier här som är väldigt bra att ta med sig. Det ena är, vad är er upplevda kvalitet på era löner? Hur upplever ni att systemen som löneavdelningen tillhandahåller är? Är det bra eller är det dåligt? Och hur tycker ni att supporten, det vill säga vår service till vår organisation, hur tycker vi att den fungerar?
Och sen en gång om året eller en gång i halvåret så frågar man helt enkelt en utvald skala av personer på sitt företag. Du kan skicka ut en enkät, du kan göra massa saker. Tre enkla frågor. Hur funkar kvaliteten på era löner? Tycker ni att era löner blir rätt? Två, tycker ni att systemen som ni jobbar med kopplat till lön är bra eller dåliga? Tre, hur upplever ni att vårt bemötande är till er? Lägger man på det här under 1 år, 2 år, 3 år och helt plötsligt så har vi ju siffror att jobba med. Helt plötsligt så vet vi att vi kan göra insatser på att förbättra kvaliteten, förbättra systemen eller öka vår service och på så sätt påverka sättet som vår verksamhet upplever vårt arbete. Och det här är frågor som är väldigt enkla att ställa. Det finns gratisprogram som man kan skicka ut till sin verksamhet, till olika personer eller olika företag och helt snabbt få feedback på hur det går. Det här är också att tänka datadrivet. En del företag, kanske framför allt om man jobbar inom outsourcing och så vidare, ligger på och håller på sådana här saker idag för att möta sina kunder. Men det finns ingen anledning varför inte vi kan göra det här som intern avdelning också. Så det är ett annat exempel på hur man väldigt snabbt kan komma igång med att tänka det här med datoranalys för internt bruk. Så jag hoppas att de här två exemplen ger en fingervisning på vad data och analysarbete är. Datat blir ju då insamlingen och analysen blir ju då de slutsatser som vi drar i det hela. Och därför är mitt största råd till alla er som inte har kommit igång med det här än, absolut ingen brådska, men börja fundera på ert eget arbete. Hur följer vi upp resultatet av det jobb vi gör? Och hur vet vi om vårt företag tycker att vårt jobb är bra eller dåligt? Och hur kan vi göra det bättre? Att nyttja den informationen och jobba på det sättet, nyttja informationen till att förbättra sig, är ett jättebra första steg. Och inte heller speciellt stort. Så fundera på vilka frågor ni skulle vilja ställa om till er organisation. 30 minuter går jättesnabbt. Det finns så mycket att prata om inom det här området. Och det kommer komma en hel ny webbinarserie till hösten. Vi kommer prata om den lärande löneavdelningen. Vi kommer dyka mer i analys för organisationen. Vi kommer prata om medarbetarupplevelser. Och vi kommer prata om hur vi stärker löneavdelningen på organisationen. Så det kommer komma massa nytt efter hösten. Har ni några frågor får ni gärna skriva dem till mig, antingen i chatten eller mail eller på LinkedIn eller vad som kring det här ämnet så ska jag försöka besvara dem så bra jag kan. Och med det, klockan är 9:30, så önskar jag en jättetrevlig sommar, en trevlig midsommar och sen så ses vi igen efter sommaren framåt hösten. Ha det bra allihopa. Hej då!